Nu sitter jag på datorn. Här är min dator. Och den är avstängd just. Men jag ska ju sätta där också problem. Jag har... jag ska visa sen vad jag har fått göra. Jag sitter här. Inte jätteofta nu för tiden. Jag är förr och var på... Det är på telefonen om typ Facebook och så. För att det är jobbigt och resa sig upp. Ska vi se här. Och speciellt nu efter olyckan vet ni. Efter jag ramlade och slog i huvudet. Så är det helt omöjligt för mig att kolla neråt. Alltså skulle jag kolla neråt. Det är farligt men jag får visa er bara för att liksom. Ja. Det här. Nu kollar jag neråt. Jag kollar uppåt. Nu snurrar hela världen kan jag säga. Och. Så jag får helt enkelt. Och försöka. Stå. Vet du hur jag får göra när jag ska resa mig upp? Det ska jag försöka visa. Nu är det här jobbigt. Och det här är jättejobbigt. Men om ni ska förstå. Hur lite om en vardag ser ut och att jag faktiskt inte begär någonting som jag inte behöver. Så, och sen när jag väl liksom säger att jag behöver hjälp, då är ja, men oj vad du begär mycket, säger de då. Men det här är min sanning, det här är vad och där blir inte bättre med åren, det blir tvärtom värre med åren. Så att, jag tycker att människor visar väldigt lite respekt för mig. Om de håller på så. Och i och med det här, just det här problemet som jag har så kan jag inte... Jag har egentligen ett socialt... Jag har väl ett, på sätt och vis ett socialt liv, men inte mycket. Jag kan inte arbeta till exempel. Det är ett... Jag har ont i ryggen, för det mesta har jag väldigt, väldigt ont. Idag är det inte så jätteont som sagt. Men, ja. Nu ska vi se om jag kan resa upp då, utan att bli yr. Men det kan jag aldrig, men det är... Så, okej. Och... Här är min hand. Här är... Jag sitter på en stol nu och för många skulle det vara bara normalt att bara resa sig upp som ingenting. Det kan inte jag, det är helt omöjligt för mig. Så jag hänger mig på bordet här. Och kommer upp. Har inte kollat neråt. Och hur ser stolen ut, frågar ni. Jag väntar.